Som en värmländsk kemiingenjör så skulle jag aldrig jobba med pappersmassa. Jag menar, bruken, de luktar illa. Vi behöver inte brev eller tidningar när vi har datorer för sånt. Och dessutom, hur svårt kan det egentligen vara att koka lite trä tills det faller sönder? Jag hade fel på alla fronter. För nu står jag här, forskat på det här ämnet i över 3 år. Helt övertygad om dess viktiga roll i ett fossilfritt samhälle. Längs vägen så har jag på något sjukt sätt börjat tycka att det luktar lite gott ändå när jag står där i labbet bland allt svavel. Och ändå så kan jag fortfarande inte förstå mig på vad som egentligen sker när vi kokar pappersmassa. Så under de kommande 6 minuterna så tänkte jag därför prata om just varför det är så svårt att förstå sig på kemin bakom massakoket. Och vad jag har gjort för att vi ska komma en bit på vägen i alla fall. Och specifikt då så pratar jag om kraftprocessen. För en av huvudanledningarna bakom den här problematiken, det ligger i materialet självt. För trä är ett väldigt heterogent material på alla storleksnivåer och består av fibrer av olika storlekar och funktioner. De här fibrerna, de är sammankopplade i ett nätverk mellan det hålrum som finns inom dem, som vi kallar för lumen. Det här innebär att när vi kokar pappersmassa så är det mer än bara en reaktion mellan molekyler i en lösning. Istället måste kokkemikalierna först ta sig igenom det här nätverket av lumens innan det kan penetrera in i cellväggen. Först där kan det reagera med ligninet för att klyva bindningarna så att det kan lösa upp sig och transporteras ut igen samma väg tillbaka. Det är alltså inte en enskild reaktion utan en kombination av olika typer av reaktioner och transport av molekyler. Och medan vi har en ganska bra övergripande bild av vad det här gör under massakoket så är de enskilda mekanismerna svårare att studera separat eftersom allting sker just samtidigt. Historiskt sett så har fokus legat på just de ligninklyvande reaktionerna och man antog länge att det var de som bestämde massakokets kinetik. Däremot pekar mer och mer forskning på att även masstransporten faktiskt spelar roll också. Och det är just interaktionen mellan de här mekanismerna som jag har tittat vidare på. I mitt arbete så har jag använt mig av malt trä. På så vis blir de enskilda fibrerna mer eller mindre direkt exponerade till kokvätskan. Och vi kan då bortse från den här transporten genom nätverket av lumen och istället fokusera på transport och reaktion som sker inuti själva cellväggen. Det här malda vedträet har sedan använts i en rad kraftkok på labbskala vid olika tider, temperaturer och koncentrationer på kokvätskan. Genom att använda en genomflödesreaktor så fick vi förutom pappersmassan också en tidsserie av svartluten så vi kan se precis när olika typer av vedkomponenter kommer ut i svartluten. Vi började med att kolla på molekylvikten på det lignin som vi hade i svartluten. Och vi såg att tidigt i processen kommer det ut som små jämnstora fragment. Men över tid så kommer större och större fragment ut i luten. Så vad är orsaken till den här förstoringen av molekylvikten då? Jo, eftersom lignin har en närmast oordnad struktur så tror vi att det är osannolikt att molekylvikten är kopplad till reaktionerna på så vis att större och större molekyler produceras över tid. Däremot vet vi att små molekyler diffunderar, alltså transporteras snabbare än de större som kräver mer tid. Så till skillnad från de klassiska massakokmodellerna som endast tar hänsyn till olika typer av reaktionskinetik så skapar vi därför en ny typ av modell som tar både hänsyn till reaktionskinetik och masstransport genom att koppla just ligninets molekylvikt till dess diffusionshastighet. Och det visar sig att de modellerade värdena, alltså linjerna här, kunde beskriva de experimentella datapunkterna väldigt väl, även vid olika typer av processförhållanden. Och det här är alltså trots att vi använder ett mycket simplare uttryck för reaktionskinetiken än vad som tidigare brukar behövas för att beskriva den här typen av data. För modellen så bestämde vi inte på förhand hur snabb reaktion eller masstransport skulle vara, utan vi lät modellen anpassa det här till den experimentella datan. Och det visar sig att enligt modellen så är ligninreaktionerna otroligt snabba. Och det som tar tid det är att transportera ut ligninet ut ur själva cellväggen. Så det kanske inte var så jäkla svårt det här med massakemi ändå. Det är masstransporten som är det hastighetsbestämmande steget. Eller? Det är inte riktigt så lätt. Och det finns fortfarande flera delar vi inte riktigt kan förklara och som vi behöver förstå bättre. Till exempel så vet vi att
när man ökar sulfiditeten så går koket snabbare. Vi trodde tidigare att sulfiditeten framförallt var kopplad till vissa typer av ligninreaktioner. Men om vår modell stämmer så behöver den även påverka masstransporten på något sätt. Till exempel genom att påverka ligninets molekylvikt eller löslighet. Dessutom så har vi sett skillnader i kinetiken mellan olika typer av träslag. Men när vi jämför molekylvikten på det lignin som kommer ut så är det väldigt likt mellan träslagen, både tidigt och sent i processen. Alltså måste det finnas någon annan faktor än hur molekylvikten påverkar masstransporten som står till svars till skillnaden vi ser mellan träslagen. Så kort sagt, det här med massakemi, det är ett komplext ämne som vi fortfarande inte riktigt förstår oss på. Men vi har kommit en bit på vägen i vår förståelse i alla fall. Och vi har en ganska bra idé om i vilken riktning vi ska fortsätta leta för att kunna förstå den ännu bättre. Så, för att sammanfatta. Jag har alltså jämfört hur effekten av masstransport och reaktionskinetik påverkar massakoket. En ny typ av modell pekar på att masstransporten har en större påverkan än vad vi tidigare kanske trott. Men det finns fortfarande flera delar vi behöver förstå bättre för att kunna göra modellen ännu mer allmängiltig. Så avslutningsvis så vill jag bara tacka mina handledare för deras arbete i det här. Samt Gunnar Sundblads forskningsfond för möjligheten att få presentera här idag. Och dessutom alla partners inom resurssmarta processer-nätverket för stöd och finansiering av mitt arbete. Jag heter Linus Kron och är ni intresserade av att veta mer får ni väldigt gärna kontakta mig via mail eller LinkedIn. Tack så mycket för att ni har lyssnat.